Välkommen. Applåd till er. Tack så mycket. Välkomna till Växjö och Europas renaste stad. Det som vi också kallar utbildningsstaden Växjö. Min namn är Neja Milo. Jag är ordförande i gymnasienämnden här i Växjö. Vi har träffats här i Växjö 26 år. Vi har pratat under den tiden om utbildning. Hur kan vi jobba, hur kan vi göra för att förbättra utbildning? Inte här i Växjö, inte bara i regionen, också i Sverige. Men den frågan som kommer alltid upp när vi träffas här i Växjö är att vad är egentligen en bra utbildning? Det räcker med en bra lärare. Det räcker med att samla ihop 20-30 ungdomar, barn, någonstans på en klassrum. Det räcker med några reformer. Det räcker med någon undersökning i Europa. Nej, jag tror att det handlar om samarbete. Samverkan. Det är det recept i alla fall som vi försöker ha här i Växjö. Vi tror att alla behövs när man pratar om utbildning. För att det handlar om egentligen hur kommer vi utveckla samhället idag och framöver. Föräldrarna är viktiga. Skolorna, oavsett om det är en kommunala skola eller fristående. Det handlar om samarbete med näringslivet, industrin, universitetet. För det handlar om att tillsammans ska samverka, samarbeta för att lyfta fram utbildningsfrågan och jobba med de behov som finns idag. Häromdagen vi träffades gymnasieförvaltningen och jag som ordförande med näringslivet, industri och universitetet för att vi började prata om hur vi kommer att bygga upp ett teknikhus här i Växjö. Och det är enkelt att börja tänka vad är det bästa för Växjö. Men vi konstaterade då att vi pratade om att tillsammans skulle jobba för att försäkra kompetensen och till exempel för att näringslivet och universitetet skulle jobba för att jobba med produktutveckling. Då man konstaterade att det som vi pratar är inte bara utbildning. Det handlar om hur kommer vi att jobba och ha en bättre situation här i Växjö, i regionen och hur kommer vi att jobba med kompetensen för att vara starkare när det gäller konkurrensen. Inte bara här internt i Sverige, inte heller internt i Europa. Det handlar om hur kommer att vi försäkra kompetensen och en kapacitet för att vara starka gentemot andra kontinenter. Jag är väldigt ledsen ibland när man konstaterar att man lyfter fram utbildningsfrågor på ett väldigt negativt sätt. Och man försöker måla upp en bild om att allt funkar inte. Vi har en dålig utbildning och våra problem. Under min tid som ordförande, i alla fall här i Växjö, under min 4:e år, kan jag konstatera att 90-95% av det som händer i skolan är positivt. Det är bra. Titta hur det ser ut i Sverige. Titta hur det ser ut i vårt samhälle. Växjö ligger under de 15, 14 plats, det bästa plats att leva i Sverige. Och det man kan känna sig väldigt stolt över. Men om man tänker alltså lite övergripande, då man konstaterat att vi är de bästa platserna i hela världen, det är helt otroligt. Så därför vi måste hålla ibland en viss nivå för att diskutera med de frågorna på rätt sätt, så att vi kan fortsätta att utveckla utbildning till exempel. När man pratar om utbildning, då på slutet man konstaterar att man pratar om tillväxt. När man pratar om tillväxt, då man pratar om en välfärd. Jag är väldigt övertygad, i alla fall, att för mig en bra utbildning handlar om att alla människors kapacitet och kreativitet, talanger, kommer fram. Det handlar om en bra utbildning. Förstår att alla människor blomstrar inte upp samtidigt. Och det är därför vi måste ha ett starkt system som hjälper till de människor som kanske behöver en extra stöd, men också de som behöver alltså det extra för att ge lite till.
Vänner, idag vi ska prata om framtiden. Rubrikerna i konferensen är industrin, jobben, framtiden. Vi kommer att prata om tillväxt. Vi kommer att prata om hur vi kommer att bygga upp ett land som kommer att ge de resurserna och de förutsättningarna för att alla individer här i vårt samhälle kommer att ha samma förutsättningar för att utvecklas. Och det ansvar ska vi ta tillsammans. Så att därför, idag vi måste vara glada att vi är privilegierade att sitta här idag och imorgon och diskutera de frågorna som är väldigt viktiga för Sverige. Välkomna till Växjö. Välkomna till Växjökonferensen. Tack för mig. Tack så mycket. Sådär.